Hej på er! Jo hörni, i morse la jag upp en video för er på Snapchat att ni skulle skicka frågor till mig, alltså både video och bild. Och tydligen hade jag fått, alltså jag sa till er mellan 4, 5 och 6 hade ni passat på, men nu är det redan 9 på kvällen. Och ni har haft lite extra timmar till. Så för vissa av er har han inte ställa frågor efter mig förra gången. Men det är inte därför jag gjorde lite extra tider. Men det är för att jag var lite hygglig att göra det till er faktiskt. Så jag tänkte faktiskt starta min mobil redan nu och kolla hur många jag har fått. Men det har ploppat lite under dagen idag så där och så. Jag kan kolla. Och jag trodde att jag hade fått 22. Jag sa, nej. Jag hade fått 17 stycken. Så jag tror att vi kan köra igång faktiskt. Eller ska jag rätta till er lite? Eller rätta till mig rättare sagt. Ni ser ju mig, men hoppas ni ser mig nu. Det gör det säkert. Okej. Okay. Vi börjar faktiskt. Vi bläddrar lite. Eller vi börjar från början till slut. Första heter Melke Venenius. Jag vet inte om jag uttalar det så bra. Han frågade mig om jag hade testat gräs. Och då fattade jag ingenting vad jag menade då. Det är säkert gräs med knark och sånt där. Om jag har uppfattat fel med dig, Melke, i så fall kan du skicka en sån här videosamtal till mig på WhatsApp. Nej, Snapchat. Nej. Ja, Snapchat till mig, vilket du menar. Men om jag har provat att äta gräs, då kan jag säga svaret nej, jag har inte testat gräs. Nästa är det Ida, två hjärtan, och hon skickade en video. Tror jag. Kan jag skicka om någon timme? Hur länge har du haft YouTube? Elke, tycker du bäst på YouTube? Det var en timme, så hon skickade i alla fall. Ja, det funkar i alla fall att skicka en timme, men i alla fall. Hur länge har jag haft min YouTube? Oj, jag vet inte hur länge jag har haft min YouTube, men jag kan kolla upp det. Men jag är ganska säker på att jag har haft den ganska länge. Men jag återkommer det svaret till dig, faktiskt Ida. Så jag skickar ett meddelande till dig den här veckan eller nästa vecka, om du är okej. Sen är det nästa som heter Alice Stjärna. Dagens stod det bara. Så det var ingen fråga, det stod bara dagens. Sen är det Terrordoms 199. OK. Skrev, jag tror det är min kompis som skrev bara OK, men han verkar vara lite skojig. Sen är det en video till. Han eller hon heter FR1 Dam. Så. Går du att du är känd? Och i så fall, hur känns det att vara känd? Går du att du är känd? Och i så fall, hur känns det att vara känd? Går du att... Hon undrar om jag tycker är känd, om jag är känd eller så. Jag tycker inte jag är så känd på YouTube. Jag är inte så känd som Amir och Felicia Bergström och Thomas Kekerius och dem. Nej. Jag känner inte mig som känd på YouTube och så. Det är bara en som har kommit fram till mig på i Barkarby och sagt så här: Magalinea, då har jag svarat ja, det är jag. Det är bara en som har sagt det. Men nej, jag känner inte så känd faktiskt på YouTube faktiskt. Om du tycker att jag är känd på YouTube så får du tycka det. Sen heter en Omin Lind Röv. En som ska vara röv, okej. Okay. Eller räv. Jag bokstaverar att det inte är röv, men jag säger räv. Okej. Okay. Sen heter en som heter Sigrid Johansson. Jag undrar om du är tillsammans med någon från Sigrid. Ja, jag är tillsammans med någon. Faktiskt.
Och jag kan inte få nämna hennes namn, inte riktigt än tror jag. För att jag vill inte nämna riktigt än. I så fall, om det är så att jag får visa henne eller berätta vad hon heter, så tror jag att vi kommer göra någon video tillsammans lite längre fram. Jag vet inte när det blir i, men... Och så. Men jag är kär i någon. Och är tillsammans med någon, ja. Sen Ida Sjöstrand. Nästa alltså. Hon visade bara en bil bakom... Alltså här är en bil, säger vi. Alltså bil. Då tog hon foto på, uppe på bilen. Jag vet inte varför. Ni får skicka bilder, det är okej. En som heter Tove. Vad är din favoritfärg? Har du en flickvän eller pojkvän? Min favoritfärg är blå och grön. Men nu börjar jag faktiskt gilla grå också. På något sätt, jag vet inte varför. Men jag började faktiskt gilla grå för några dagar sedan. Och jag började fastna i grå också. Om jag har flickvän eller pojkvän så kan jag säga att jag har en flickvän faktiskt. Och det berättade jag för förra videon faktiskt. För några dagar sedan faktiskt. En som heter Dion. Han skickade meddelande. Vilken är din favoritläsk? Jag tror jag svarade på den frågan förra veckan tänkte jag säga. Förra gången också. Men jag kan upprepa igen. Om jag ska välja någon dricka i hela världen så tar jag säkert... Lite svårt, men... Fanta Istrotisk. Eller, ja, jag tror jag Fanta. Alla sorter på Fanta faktiskt. Men nu håller jag mig faktiskt undan lite med socker, för jag vill inte riska mig för tänderna. För jag har haft en jobbakompis som har haft problem med tänderna och dricka för mycket läsk. Men jag tar faktiskt nu faktiskt Ramlösa eller Loka. Eller Coops egna Loka eller så. Men annars är det Fanta min favoritläsk. Sen är det en nästa. Freja. Hur gammal var du när du flyttade hemifrån? Har du någon gång haft ett husdjur? Och älskar min YouTube-kanal. Tack så mycket, jag älskar dig också. Och vad första... Hur gammal jag var när jag flyttade hemifrån och om jag har haft ett husdjur? Ja, jag har haft ett husdjur som är kanin har jag haft. Och han heter Jocke. Hette Jocke, han är död nu för länge sedan. 2015 gick han bort. Dagen efter julafton. Hur gammal jag var när jag flyttade hemifrån? Det var precis klockan. Jag var 21 år faktiskt. 21 år var jag faktiskt när jag flyttade hemifrån. Sen är det Sofia. Hon frågade hur gammal... hur mår jag? Jag mår väldigt bra. Jag är lite småstressad, lite trött, lite småsvettig för att jag har fixat i alla mina lådor idag. Alltså min kökslåda, min nattduksbordslåda, min förrådslåda. Alltså imorgon bara är det... Ja, där som man fixar disken och allting. Den lådan måste jag fixa imorgon för det är helt puff, katastrof. Så det är bara den som jag ska fixa. Sen nästa är det Bruno. Ja, han skickade en video. Hej Linnea. Jag älskar dina videos, de är jättebra. Du får mig må bra när jag mår som sämst. Min fråga är... Om din familj är från, alltså om den ursprungligen är från Afghanistan. Och en till fråga. Alltså du måste inte svara på den här om den, liksom, om den rör dig. Eftersom att jag vet ju att du också har känslor. Och det är, saknar du Linus, ditt ex? Tack Bruno. Om... Om min familj utsprung det heter Afghanistan. Nej, det är de inte. Min familj är helt svensk faktiskt.
Vänta lite. Så. Helt svenska faktiskt. Men jag förstod inte så mycket av den här frågan som du ställde i den här Afghanistan. Men ja. Nej, min familj är helt svensk. Och den andra frågan var att om jag saknar mitt ex Linus. Ni vet det säkert. Jag hade en kille förut som var med på min YouTube-kanal förut för länge sedan som heter Linus. Och hans YouTube-kanal hette, jag vet inte vad den hette nu igen. Jo, Martija, jag vet inte om han har kvar den, jag vet inte. Om jag saknar honom så kan jag säga nej, jag saknar inte honom. För att, nej, jag gör inte faktiskt det. Men tack i alla fall din fråga, Bruno. Jättesnett att du frågar, men jag saknar inte Linus faktiskt. Sen är det en, den här jag ska visa nu, det är ingen video, det är ingen vanlig så här. Det är den här tjejen som jag är ihop med som har kanske ställt frågan eller något annat. Nej, hon skrev bara god morgon snygging. Så jag kan säga till dig också god morgon älskling. Fast jag kan säga god kväll älskling. Sen, jag har bara tre kvar. Jag ska skriva till henne snart sen efter jag har gjort den här videon. Sen är det Hanna, hon har skickat en video. Mitt favoritgodis. Alltså jag äter inte godis längre faktiskt. Jag gjorde inte. Jag har slutat för godis när jag var. Alltså längre bak. Alltså, jag slutade äta godis 09 faktiskt. Jag kände att godis var inte så där min. Jag var inte så sugen. Jag var mest sugen på frukt. Men om jag skulle äta godis igen. Så mitt favoritgodis var faktiskt choklad. Men den som choklad mest det skulle vara kexchoklad. Det skulle jag ta ut. Sen är Leo har skrivit, eller skickat. Vilken politiker är bäst? Jimmy Åkesson eller Stefan Löfven? Bra fråga där faktiskt Leo. Jag faktiskt, om jag ska rätta sagt säga ärligt nu så... Jag röstar faktiskt på sossarna faktiskt. Jag tycker att det är bra parti. Jag vet att Stefan Löfven säger dumma saker, vissa säger det och sådär. Men jag, min personlighet, tycker jag att Stefan Löfven är bäst. Är bra faktiskt. Inte bäst i hela världen, men han skulle jag lätt rösta på igen nästa val faktiskt. Så jag väljer faktiskt Leo Stefan Löfven faktiskt. Bra fråga där faktiskt. Jag har inte tänkt på faktiskt. Sen sista frågan är från Melinda. Och den lyder. Hej Magalina, vi undrar vad heter du i mellannamn? Ja, det ska jag höra fråga. Ja, i mellannamn heter jag Lina Svea. Det är många som kallar mig för Svea för att jag har bett dem att göra det för att jag känner att Svea tycker jag är lite gulligt och så ja, man får lite peppning. När jag tränar så är min andra stödperson här peppar mig. Han är som en liten låtsas personlig tränare och han säger så kom igen Svea, kom igen Svea. Men annars jag heter Lina, alltså så här Linnea, Lina, Svea, alltså Lina, Svea. Det heter jag ju det i mellannamn med Lina. Och hennes kompis såg jag i bakgrunden. Men det var alla de här heter frågorna på. Inte Snapchat. Men. Jo, Snapchat. Alltså jag lär mig aldrig. Det var alla de här. Alla frågorna på Snapchat faktiskt. Och det var jättekul att svara på era frågor. Igen. Än en gång. Men det kommer inte vara slut den här gången. Om ni missar att ställa frågor redan till mig. Så kan jag alltid svara, kan jag svara i efterhand. Och jag kommer göra flera gånger sådana här Snapchat Q&A. Så jag lovar och svär att jag kommer göra det. Nästa Snapchat Q&A kommer jag säkert göra typ i... Jag vet inte, ungefär i mitten av september eller så. För om... Ja precis, nu om en vecka så åker jag Åland med mitt boende i över en helg. Och sen började jag jobba igen och sådär. Och jag såg att en kommentar fick jag nu av min kompis Jim. Att
Han ville att jag skulle göra en video innan jag åker och lite sånt där jag gör där borta. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd att ni skickade in några frågor till mig och allting sånt. Så hoppas att ni gillar den här videon och gillar den här videon såklart. Och prenumerera, så kommer jag en ny video säkert nästa vecka. Eller en, så kollar ni ursikt på. Shit, vad rädd jag blev. Jag måste svara nu, för det är min bästa som ringer. Så jag hoppas ni gillar den här videon, så gillar den här videon och prenumerera.